Hallå allihopa! Det här kommer bli den kortaste videon någonsin gjort på den här YouTube-kanalen. Men jag vill bara säga att det här har varit skitkul. Jag är jätteglad för alla ni som är inne och kollar varje gång jag lägger ut någonting. Gilla klippen så fort jag lägger ut någonting. Alltså det betyder jättemycket för mig. Det är jättekul. Och det kommer komma mycket bättre videos nu, jag lovar. Så med det vill jag väl bara önska er en riktigt god jul och... Ät mycket korv och köttbullar. Och är ni veganer så då vet jag inte vad ni äter faktiskt. Men oavsett hoppas att ni njuter så bra som ni bara kan liksom. Och så ses vi i nästa video. Den kortaste videon jag någonsin gjort på den här kanalen. Peace out! Hallå allihopa! Idag är det julafton och tack för att ni går in och kollar det här. Damn! Damn! Damn!